Hej och välkomna tillbaka till dagens video som är en meal prep. I min förra video så fick ni ju se när vi veckohandlade till allt det här som jag ska meal preppa. Så om ni inte har sett den videon så får ni jättegärna kolla på den innan. På veckans matschema så har vi till frukost knäckemacka med ost och så ska jag ha ett kokt ägg till. Till lunch så blir det tomatsoppa och sen till middag så ska vi ha kalops med potatis och rödbetor. Så det första vi börjar med är att koka äggen. Vi ska faktiskt ta och göra kalopsen, för jag har bara en kastrull och det gör det lite svårt. Men eftersom soppan behöver svalna innan jag kan göra någonting med den så gör jag den sist. Så jag börjar med kalopsen, sen gör vi potatisen och sen gör vi tomatsoppan. Så att jag hela tiden har någonting jag kan använda. Vi börjar med att skära upp löken. Löken slänger jag i kastrullen tillsammans med smör och så får det här få lite färg. Jag skär upp några morötter. Även dessa får hoppa i kastrullen. Nu ska vi hälla i själva köttet. Jag ska testa det här de chunk. Jag har aldrig gjort kalops på detta innan så jag vet inte om det blir bra. Så i med detta, och jag använder två förpackningar. Nu smaksätter jag detta med lagerblad och kryddpeppar. Nu häller jag vatten på detta. Och lite mer. Där var en liter. Eller få lite mer. Som vanligt så följer jag ju liksom inte recept. Jag har dem liksom bara som en guide och sen så gör jag lite vad jag själv tycker blir bra. 2 liter vatten. Det blir ganska perfekt. Så ska jag ha i grönsaksbuljong. Här var en halv. Så tar jag en hel. Jag tar en till. Det är ganska mycket vatten. Så saltar jag lite. Inte allt för mycket för att jag tycker verkligen inte om salt mat. Och buljong är ganska så salt. Så nu ska detta få koka upp. Och sen så får det liksom bara så här sjuda i kastrullen. På receptet där det var kött så skulle det vara 2 timmar. Men eftersom jag inte använder kött kommer det inte ta så lång tid. Men jag kommer hålla lite koll på den. Så typ när morötterna är ganska mjuka. Ja, kanske 40 minuter. Det ska ju ändå liksom ta smak av allting. Så man vill ju ändå att det ska stå ett tag. 40 minuter, en timme kanske. Nu har den stått här och kokat i ungefär 45 minuter. Så jag tänker att jag snart ska ta den. Men under tiden så börjar jag skala potatis. Nu är kalopsen färdig och jag häller upp den i matlådan. Här är lite kaos just nu. Jag har hällt upp all kalops. Sen så har vi all potatis som jag skalat där. Jag har hällt i nytt vatten i kastrullen. Så det ska få koka. Nu ska vi in här i skåpet. Här har vi rödbetorna. Vi ska toppa med de här. Nu ska jag faktiskt gå över till att göra lunchen. Och lunchen var ju tomatsoppa. Jag kommer börja med att skära upp gul lök och vitlök. Och jag gör det inte alls noga för att den här soppan ska ändå mixas sen. Så jag gör ingenting att det är stora bitar just nu. Jag häller i flytande margarin och så i med löken. Så får det här steka och få lite färg. Under tiden så börjar jag skära upp tomaterna.
Nu så slänger jag i tomaterna. Och jag rör hela tiden om så att ingenting bränns. Så häller jag på vatten. Och jag använder inte jättemycket vatten. För att jag vill att soppan ska bli krämig. Jag vill liksom inte ha så här jättevattnig soppa, utan jag vill ändå att den liksom ska vara tjock. Så slänger jag i 2 buljonger, grönsaksbuljonger. Jag ska ta i lite oregano. Lite svartpeppar. Och lite salt. Och så får detta sjuda. Koka upp och sjuda. Och göra det kanske i en halvtimme. Så får vi se hur den ser ut då. Vi ska ha matlagningsgrädde i också. Oklis i mat. Så jag häller i lite av den. Så att det blir lite krämigare. Jag kommer få låta kastrullen med soppan stå här nu. Typ 2 timmar. Så att den svalnar. För att jag vill inte hälla i liksom så här kokhet soppa i min mixer. För den kanske exploderar. Sen ska få svalna och sen ska vi mixa den till en slät soppa. Jag har provat att använda stavmixer, men det blir inte så slätt som jag vill att det ska bli. Så jag kommer köra det i mixern sen. Den är riktigt så här slät och fin. Så där har vi äggen. Sen där har vi kalopsen. En Selma. Och sen så hällde jag upp soppan i... Hej. Hej. Jag hällde upp soppan i en sån här stor, jättestor ugnsform med lock. Så det var faktiskt allt för den här meal prep-videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video. Hejdå!